Öppna mig för din kärlek. Världen behöver mig. Världen behöver din kärlek, strömmande genom mig. Forma mig för ditt rike. Uppväck mig, ge mig liv. Ta mig nu in i din lydnad. Herre, förvandla mig. Nu till din tjänst, o Herre, ger jag min kropp och själ. Låt mig ur döden få uppstå. Kristus, du livet är. Omslut mig med din kärlek. Världen behöver mig. Världen behöver din kärlek, strömmande genom mig. Öva dig i att tänka kärlekens tankar om människor. Låt det nära och det mer avlägsna relationerna passera den inre blicken i bön. Och försök att se människorna sådana de är, med kärlekens blick. Fundera över hur era relationer ser ut och var det kan utvecklas. Vi ber Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning. Utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsignar oss och bevarar oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och giver oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.